Þetta verða áreiðanlega margar sögur. Við byrjum hér í þorpinu og endum út í hlaði í norðursveitinni. Og nú byrjum við. Hérna kemur það. Kátína og einsemd, hófsemd og rökleysa, líf og draumur. Já, draumar. Hvað liggir það við? Om jag kommer till Island så vet jag ut vilket håll jag ska åka, västerut. Ja. Kan jag hitta den här bilen? Ja, du kan och du kan inte. Om jag frågar en islänning som inte är du, kan du ta mig till byn som Jon Kalman skriver om? Pekar de alla åt samma håll? You know, det finns människor som kan göra det, men jag vet inte om du kan finna den. Men det var en stad väst på landet som jag kände. Som jag, där jag var 12 år gammal eller något sånt, den vägen. Så var jag där på sommaren i 8 år. Och jag var på efteråret i 3 år och arbetade i Slakteshuset. Och den vi har sitt namn och den har sitt folk och sin hus. Och det kan vara att det är den vi som skriver om, men det är kun, vad kan man säga, det är kun städer, det är inte människan som bor där, tror jag. Har du varit där och läst du din roman? Nej, de tycker inte så mycket om litteratur. Men det är många som är jag syns, det syns fint att jag skriver om det. Och jag har mött människor som kommer till Frågan eller känner till sted och de kommer till min. Men jag säger att jag huskar den här mannen här, en astronomer, jag huskar honom. Och det är lite, så blev jag lite förbausad. För jag tror att den man kom härifrån. Det är du inte den första författaren som har upplevt det. Nej. Människor känner igen sig. Men har du en annan